portionsnus, general gärna en light. Det är enda sättet jag kan känna mig all right. För snusekicken gör mig god. För snusekicken gör mig glad igen. En dosa om dagen, det är det minsta som går åt. Och kysser jag en snusare så blir jag nästan våt. Snusekicken, heja snus. För snusekicken är ett billigt rus. General, Göteborgs rappé, grov snus och catch. Men hjälper det när man är förkyld då? Va? Är det bra när man är förkyld då? Ja, det tror jag ut väldigt bra. Ja, du gjorde det va?